Jessica, jag är väldigt spänd nu på vad var det som gjorde att du inte ville vaccinera, var motståndare till vaccin? Det var ju det här när barnen var små, eller ja, då var det ju med, man pratade om MPR-vaccinen och autism. Och det var väl egentligen då jag började fundera på det där överhuvudtaget. Vaccinerade du inte dina barn då? De fick de här första på BB, men sen så, nej, jag ville inte. Med min äldsta då. Mm. Men sen när min yngsta föddes så fick även den äldsta, så då hade jag liksom ändrat. Men fortfarande så, nej, jag vill inte. När den här epidemin då kom och började, och vaccin, det började talas om att nu hade man rekordsnabbt tagit fram vaccin. Vad kände du först då? Alltså i början så kände jag väl mer att men det här är väl som svininfluensan. Då tog jag inget vaccin heller. Men det var liksom inget som jag funderade så där jättemycket på då heller. Men jag läste och läste och läste. Mm. Och sen så när man då, alla de här konspirationsteorierna, när man, vad är det för tokar? Jag kan ju inte tro på det här. Så jag började mer eller mindre att arbeta emot dem. Du ändrade dig från att ha varit en av dem som inte... Och jag tog reda på saker. Ja. Jag läste och läste. Men från början så var det så att du hade tagit reda på andra... Du hade gått till andra källor, låter det som. Annars skulle du inte kunna... Man läser på Facebook och annat. Ja. Men då när barnen var små, då, det började ju egentligen... Som då med Rebecka då. Hon är född för tidigt. Och vi satt på prematuravdelningen och pratade. Mm. Hon är född 99. Och vad heter han nu? Wakefields studie kom ju 98. Den här falska då som har... Som nu har visat sig vara helt falsk. Det här med kopplingen till autism. Ja, precis. Men redan på prematuravdelningen så satt vi och diskuterade detta. Så det... Och jag har ju tidigare då, i tonåren så fick jag influensavaccin och var sjuk en vecka efteråt. Och jag skulle kunna koppla mina diagnoser till detta också om jag vill. Men det är ingen som vet. Men du bestämde dig för att du började tycka att du inte kunde sympatisera med de här konspirationsteorierna. Ja, var det så? Ja, och sen så det här nya vaccinet, när jag läst på om det, då var det liksom så här, ska jag ta ett så är det det jag vill ha. Mm. Och det är också helt tvärs emot antivaxarna. Vad är det? Nu är du vaccinerad med två sprutor. Känns det bra? Ja, jag kan träna igen. Och...